Matteläxa nummer dos, nummer två, two. Då ska vi titta närmare på bråk. Och bråk, det kan vara lite olika, men idag ska vi titta närmare på del av helhet. Och då ska du först rita och klippa ut två cirklar. Och då kan man ju ta ett glas eller en kopp och rita runt om. Så får man en cirkel. Dela den ena cirkeln i två lika stora delar. Rita den andra cirkeln i fyra lika stora delar. Rita hur du delade dina cirklar och rektanglar och skriv lösningen. Klistra in lösningen här. Eller rita. Och sen så ska du rita och klippa ut två rektanglar. Dela den ena rektangeln i två lika stora delar. Och dela den andra rektangeln i fyra lika stora delar.